Hej och välkommen tillbaka till kanalen. Är du ny prenumerant så hälsar jag dig extra välkommen. Och ni andra, välkomna som vanligt. Estonia-katastrofen var ju en väldigt omfattande katastrof. Och det känner ju alla till, väldigt många omkomna. Och det var ju den största fartygsolyckan sedan andra världskriget i Europa. Och naturligtvis så ledde den här katastrofen fram till en hel del förändringar i sjöfarten. Och det jag tänkte prata om idag i den här videon är vad som hade hänt i september 1995, alltså ett år efter katastrofen. Vad hade man infört för förändringar och vilka förändringar skulle man införa? Men innan dess så tänkte jag bara säga så, är du intresserad av Estonia-katastrofen, glöm inte att prenumerera på den här kanalen. Så kan du se flera videos som jag gör om Estonia och även titta på dem som jag har gjort tidigare. Direkt efter Estonia så gjorde Sjöfartsverket ett antal kontroller på svenska färjor. När man gjorde den här kontrollerna så upptäckte man bland annat sprickor i olika konstruktioner. Man upptäckte indikationslampor som inte fungerade. Och det ledde till att flera bogvisir svetsades igen. Och det kan hända säkert att du känner till det. Bland annat så svetsades Mare Balticums bogvisir igen. Och Mare Balticum var ju det fartyget som kom att ersätta Estonia på rutten Tallinn-Stockholm. Tanken från början var att hon skulle komplettera Estonia så hon skulle åka i skytteltrafik kallas det va. Och hon skulle haft ett annat namn. Men efter Estonia-katastrofen då så fick hon ett nytt namn och målades om och loggan byttes ju ut också. Men hennes bogvisir svetsades igen bland annat. Den 26 september 1995 så publicerade SvD en sammanställning av vad som hade skett efter Estonia-katastrofen. Hur hade säkerheten på färjorna förbättrats? Och jag har faktiskt den artikeln här. Jag klippte ut den och sparade den då när den var i tidningen. Så den ser ut så här. Ska vi se. Så här ser den artikeln ut. Och här går man igenom då vad som hände på färjorna. Hos marinen. Och då även på Sjöfartsinspektionen. Så jag tänkte jag skulle gå igenom de här punkterna lite kort. Och det som hade gjorts konkret till sjöss när det gäller färjorna, det var att man förbjöd helt enkelt färjor att gå över öppet hav när våghöjden var mer än 4 meter. Och det gällde de fartyg som inte var ombyggda enligt de regler som skulle träda i kraft i juni 1996. Och de reglerna innebar att fartyg skulle ha ett extra vattentätt skott innanför då bogrampen eller bogvisiret eller vad det nu var. Bland annat Nordström & Thulins fartyg Greip som gick mellan Oskarshamn och Visby byggdes om ganska snabbt och fick det här extra vattentäta skottet. Och man såg även över indikationslampor och så vidare som skulle då visa om bogvisiret hade öppnats. Så då skulle man få en varning om det uppe på bryggan. Och det var ju även Nordström & Thulin som ägde Greip och Estonia. Så att Nordström & Thulin var snabbt ute med att bygga om sina fartyg. Så de byggde inte bara om Greip utan även Nordgotlandia och Nordneptunus också. Alla de gick ju på Visby då. Men även Silja Symphony byggdes om. Hon ägdes ju av Silja Line men även hon byggdes om då innan sommaren 1996. Och de reglerna som infördes i juni 1996, det var ju inte bara det att man skulle ha ett vattentätt skott bakom rampen, utan man skulle även dela in bildäcket i flera vattentäta sektioner så att om vatten trängde in på bildäck av någon anledning så skulle inte vattnet kunna röra sig fritt som det hade gjort på Estonia. Utan om man kunde dela in det i vattentäta skott så här skulle vattnets rörelse begränsas. För det är vattnets rörelse som gör att ett fartyg snabbt med ett stort öppet bildäck då får slagsida. Man skulle även installera så kallade sponsorer som skulle sitta på fartygssidan så här på varje sida. Och de skulle hjälpa till så att fartyget skulle kunna hålla sig upprätt även med 50 cm vatten på bildäck. Johan Fransson på Sjöfartsverket sa att det viktigaste är att se till att fartyget inte kantrar så snabbt som Estonia gjorde. Om fartyg kan hålla sig upprätt under en längre tid då har ju mera folk chansen att ta sig ut på däck och kunna använda livflottar och livbåtar. Man skulle även byta ut livräddningsutrustningen så att den blev modernare. Det var många passagerare på Estonia som upplevde att livvästar till exempel var ålderdomliga. De saknade remmar och så vidare. Så att det ska bytas ut och då är det viktigt också att man hinner använda den nya utrustning som finns. Och även inom försvaret så gjorde man en hel del förändringar. Bland annat så installerade man extra vinschar då på de här helikoptrarna. Under Estonia-natten så var det flera vinschar som havererade vilket gjorde att helikoptern var tvungen att lämna området.
åka tillbaka till land och reparera där och sen ge sig ut igen, och det kostade ju människoliv. Och på Sjöfartsinspektionen så hade man även där gjort en hel del förändringar. Sjöfartsinspektionen var ju ansvariga för att göra kontroller på fartyg och även ta emot anmälningar, men innan Estonia-katastrofen så hände det ofta att incidenter med till exempel bogvisir inte rapporterades till Sjöfartsinspektionen. Det kan hända att man även reparerade vissa skador direkt på fartygen, men det rapporteras heller aldrig till Sjöfartsinspektionen, så de visste inte om att det hade hänt. I min video De farliga bogvisiren, som du kan se här, pratar jag om just det här och hur det här systemet inte fungerade. Och 1995 då så hade man anställt en person, eller om det var flera personer då, som skulle se till att allt det här sammanställdes, att man skulle kunna upptäcka om det finns ett mönster, om det är en viss typ av fartyg som drabbas av incidenter oftare än andra. Så skulle man kunna förhindra då att ännu fler skulle göra det om man såg det här mönstret, vilket man då inte hade gjort med bogvisiren innan Estonia-katastrofen. Så det var så läget såg ut när det gäller färjesäkerheten i september 1995. Man hade gjort en del, men man hade inte gjort allt. Alla de här förändringarna tog ganska lång tid att göra, eftersom det här rör väldigt många länder och väldigt många fartyg. Och att bygga om fartyg, det tar ett tag att göra. Så att man fick ta det här i lugn och ro, men det var förändringar på gång därför att man lärde sig mycket av Estonia. Den viktigaste förändringen som kom efter Estonia-katastrofen tycker jag var det här vattentäta skottet som nu var tvungen att finnas bakom bogrampen. Det fanns ju vissa fartyg som byggdes med det även när Estonia byggdes, men många gjorde ju inte det. För Estonia byggdes ju för inomskärstrafik och då blev hon undantaget det där kravet att ha ett vattentätt skott. Men nu var det ju verkligen så att nu ska alla fartyg med en öppning i fören ha det där vattentäta skottet. Men det var även viktigt att man tillsatte den här personen på Sjöfartsinspektionen som skulle analysera och se om man kunde hitta något mönster i rapporterade incidenter. Och också just att man faktiskt var tvungen att rapportera alla incidenter som hade skett på ett fartyg. Det är ju jätteviktigt för att kunna få kunskap och även kunna sprida kunskapen då kanske till andra rederier och kaptener runt om att det här har hänt med det här fartyget. Så att om det händer så vet ni vad det kan bero på och hur de löste det på just det fartyg som drabbades då. Så det var ju naturligtvis jätteviktigt. Och det är helt obegripligt att man inte hade någon sån organisation alls innan Estonia-katastrofen. Nu för tiden byggs det ju inga fartyg med bogvisir längre, utan nu bygger man då med de kallas för clamshell, har jag för mig nu. Alltså det är portar som öppnas så här framåt som är betydligt starkare och kraftigare än ett bogvisir. Även vissa fartyg som ska gå i hög sjö har inte ens någon öppning i fören alls, utan där åker bilarna in på sidan, att man har portarna på sidan istället. Så att man har lärt sig någonting av Estonia-katastrofen helt klart. Och de fartyg som fortfarande har bogvisir är ju då ombyggda och anpassade till de där reglerna som började gälla då 1996. Så dagens färjor och fartyg är helt klart mycket säkrare. Men det är ju hemskt tragiskt att 852 personer var tvungna att sätta livet till för att det skulle bli någon form av förändring, att man inte hade gjort det här tidigare. Det är väldigt, väldigt tragiskt. Det var det jag tänkte att jag skulle prata om i den här videon. Om du tyckte den var intressant, lämna en tumme upp och som sagt prenumerera om du är intresserad av Estonia-katastrofen och vill se fler videos som den här. Så du får det så gott, så hörs vi i nästa video. Hej då!